De första produkterna som vi hade i vårt företag, de kom 2001. Och det var ju den här rosa då, L-arginin-gelén som heter Alura Lax. Doktor Thomsen som satte ihop den här, det gjorde han på 90-talet. Han fick ju förfrågan om att göra en kvinnlig variant på Viagra. Och då hade en man fått Nobelpris angående L-argininens effekter i kroppen. Och då tänkte Thomson att ja, men det här är ju intressant. Det här kan man ju använda sig av. Grejen är när vi äter L-arginin så går ju det åt i hela kroppen. Och han kom på det att om man applicerar det lokalt så får man ju mer effekt än man vill ha det. Och då satte han ihop det här gelén, L-arginin-gelé med lite mentol i och lite citronsyra i. Enda orsaken till att citronsyran är där, det är för att reglera pH-balansen eftersom L-arginin ligger på pH 14 så att det är jättebasiskt och svider. Sen efter många år, för typ 2 år sedan, så kom den här Valura Lax. Och Valuran är 8 gånger starkare med L-arginin, så den har ju en mycket kraftfullare effekt. Och man kan ha de här geléerna till mycket saker. När vi var på våran resa i Kroatien så träffade vi ryska teamet. Och de tar alltså den här gelén i halsen när man har ont i halsen eller är hes. Och den är en storsäljare i Ryssland på grund av det. Och jag fick ju möjlighet att testa detta för någon vecka sedan och jag får förvånat säga att det funkade. Det var väldigt vad det hjälpte bra. Det som är då för underlivet, den är ju tänkt för underlivet. Och då tar man en pepparkorn stor klick och smörjer på klitoris morgon och kväll. Och det som händer då, det är att genomblödningen ökar och det gör att du får tillbaka ditt pH-värde i underlivet, du får tillbaka din sekretion. Så det hjälper mot torra slemhinnor. Det hjälper, ja det förebygger urinvägsbesvär eftersom att du får tillbaka sekretionen och din flora du ska ha. Och det gör ju att funktionen funkar, vävnaderna läker, de som har såriga underliv läker och de som lätt får svampinfektioner läker och de som har värk i underlivet läker. Alltså helt otroligt. Och när man ser då, det här är en 3D-utskrift av klitoris. Det är ju det här lilla biten som man kan se, allt det här andra är på insidan. Och då ser man alltså vilket gigantiskt organ med blodkärl det är. Och då förstår man att det påverkar så mycket. Så bara det att man matar den här så suger det i sig hela vägen och påverkar alltihop. Alltså helt otroligt. Den här krämen då, särskilt då Valuran, den starkare, kan man smörja på läpparna. Och då sväller de upp lite granna. Den starkare krämen är ju egentligen tänkt för mannens könsorgan. Då tar man en klick på ollonet och en mot prostatan morgon och kväll. Och det gör ju att du får bättre cirkulation och funktion på sikt. Det tar en 3-4 veckor så kan du utvärdera om du har fått effekt eller inte. Här ser ni också läppar. Och det är kreativa tonåringar som har kommit på det här från början. Och L-arginin-gelén är ju helt ofarlig att ta på läpparna jämfört med att spruta in kemikalier och grejer. Sen har vi sår som är svåra att läka. Och då kan man smörja Aluran eller Valuran runt såret. Den här kvinnan har ett bensår som var väldigt svårt att läka. Och här är 4 veckor där man har smörjt morgon och kväll med Aluran. Och jag har sett många sår som har läkt väldigt, väldigt bra. Vi har provat på hästar också. Och det funkar väldigt bra.
Och då kan man också kombinera det med andra behandlingar och få ännu bättre effekt. Sen kan man ju ta det på kliande bett. Det är ju väldigt bra, speciellt då valuran som är lite starkare att smörja på bett. Har man huvudvärk så kan man ta en klick på fingret och smörja i tinningen. Och då vidgar sig blodkärlen och huvudvärken lugnar ner sig. På min klinik har jag ganska många huvudvärksklienter, migränpatienter som hellre använder Valuran i tinningarna för de tycker det hjälper bättre än huvudvärkstabletterna de har. Och det är ett bra betyg. I Ryssland så använder man Aluran då, den rosa som är mildare, den använder man i näsan när man är tät eller svullen i näsan. De stoppar det i örat på små barn med öroninflammation också och de hävdar att det hjälper ganska snabbt. Jag har inte haft möjlighet att prova den varianten ännu, men det är ju ganska intressant. Sen har vi en ganska ny produkt som heter OQ Focus. Och den är ju för ögonen. OQ, öga, fokus för att vi ska kunna se. Och ingredienserna tycker jag väldigt mycket om. De är väldigt rena och fina. Det är ju blåbärsextrakt. Det är ringblomsextrakt. Det är morotsextrakt och gojebär. I ringblomman finns det väldigt mycket bra ämnen. Ringblomma är en växt man kan ha till väldigt mycket saker. Blombladen smakar väldigt gott att ha i sallad också och det är väldigt mycket karotenoider i blombladen så det påminner om morot i smaken. Den innehåller också zeaxantin, lykopen, astaxin och massa bra saker. Och just den här ingrediensen då är otroligt effektiv även för ögonen. Sen karoten, det vet vi ju att det finns inga kaniner med glasögon utan betakaroten är väldigt bra för ögonen och mörkerseendet. Blåbärsextrakt, det har man ju använt länge nu och det är många ögonläkare som använder det för att förbättra mörkerseendet. Det är det svarta färgämnet i blåbäret som är särskilt bra för vårt mörkerseende. Och gojibären är också näring till ögat. Det som är unikt med vår produkt är ju kombinationen utav de här produkterna eller ingredienserna som ger den här effekten på flera sätt. Det vill säga mörkerseende är ju en sak. Ålderssyn, man får sämre syn när man blir äldre är ju en sak. Och sen har vi ju ett modernt slitage på våra ögon som påverkar vårt perspektivseende och det är ju blå ljus och skärmar. Eftersom civilisationen idag ser ut som den gör så kan man ju inte säga till folk att lägga av med sina skärmar utan vi behöver att anpassa oss. Och det är väldigt många som har fått en jättebra effekt utav det. Då är det ju när man jobbar med ögonen så behöver man hålla på i 12 veckor innan man kan utvärdera fullt. Så kör en kur på 12 veckor och beroende på hur dålig syn du har så kan du köra 1 till 2 kapslar 2 gånger om dagen. Och kombinera då gärna med Stem Renew och Omega 3 för ännu bättre effekt. Vi har en glukosaminprodukt där det också är en synergieffekt som gör att det blir inte bara 1 + 1 blir 2 utan 1 + 1 blir faktiskt 4. Och den här är också helt otrolig. Det är ju glukosamin i den, 500 milligram, så det är ju en rejäl dos. Sen är det hajbrosk och hajbrosk har ingenting att göra med kinesisk skörd utav hajfenor att göra. Utan det här är fiskrens ifrån mathaj där man har tagit vara på allt kött. Och så är renset kvar och det frystorkas till pulver och det är det vi använder. Sen har vi skal från grönläppad mussla.
Och det finns ju produkter som innehåller grönläppad mussla och de kostar jättemycket, men de är väldigt bra. Grönläppad mussla innehåller ett ämne som heter kondroitin som är otroligt bra för leder och ledvätska. Och särskilt då kombinationen kondroitin och glukosamin är särskilt lyckosam. Och sen har vi gurkmeja och det vet ju alla att det är en gul krydda vi har. Nu har vi ett extrakt som är mycket, mycket mer koncentrerat då än kryddpulvret vi köper på Konsum. Och gurkmejan finns ju jättemycket att läsa om och det är både läkande när det gäller inflammationer och infektioner. Så det är otroligt bra till rätt mycket. Och just kombinationen är väldigt lyckosam. Effekt. Nu har jag slarvat här med läkemedelspåstående. Vi får ha en tävling sen någon gång i hur många läkemedelspåståenden man kan ha i en föreläsning. Det kan ju ha läkande effekt vid ledvärk och reumatiska besvär. Det här är ju direkt läkemedelspåståenden. Det smörjer upp lederna och stimulerar till normal nivå utav ledvätska och det gör ju att det blir lättare att röra leden. Och det hjälper ju kroppen att läka inflammationer. Det är alltså inte trycker ner någon inflammation som värktabletter gör, utan det hjälper kroppen att läka det. Och sen är det bra för tänderna också. Du får starkare tänder och mindre hål utav glukosaminen. Och det är ju inte fel att det blir billigare att gå till tandläkaren. Sedan har vi smörjolja. Vad är en motor utan smörjolja? Det vet ju alla som kan något om bilar. Att det är inte så bra för då skär motorn. Grejen är att så är det lite med vår kropp också. Musklerna behöver smörjas med omega-3. Lederna behöver smörjas med omega-3. Blodkärlen och hjärtat behöver omega-3. Ögonen behöver omega-3. Huden behöver smörjas inifrån med omega-3. Och hjärnan, det är ju en stor fettklump egentligen. Den behöver också sitt underhåll med omega-3. Det som skiljer våran fiskolja ifrån andra, det är ju att det här är högsta kvaliteten utav ren fiskolja på småfisk. Och det är första pressen vi får. Så att den är jätteexklusiv. Andra och tredje pressen säljs ju också som högkvalitativ omega-3-olja. Rekommenderat dagsintag utav omega-3 är 1 gram per dag för en frisk person. Och i vår produkt då så räcker 2 kapslar. Konserveringsmedlet i kapseln är rosmarinextrakt. Och rosmarin är eterisk olja och det har man ju använt som konserveringsmedel i både hudvård och annat länge. Och så naturliga E-vitaminer och så citroneterisk olja så att det smakar gott. Och det gör ju att det är lätt att ge till små barn. För det smakar helt okej. 2 kapslar. Har vi ju tittat på mängden i här. Det ger ju lite drygt 1 gram. Hur man kvalitetssäkrar en omega-3-produkt, det är ju rätt lätt. Det är ju bara att tugga hål på kapseln och så ser du vad det smakar. Och smakar det härsket och otrevligt, så är det härsket och otrevligt. Det här smakar sushi med citronsmak. Så den är helt okej. Här är innehållsförteckningen. Och när man då ska jämföra omega-3-produkter så tittar man på det här som heter EPA och DHA. Och då ska de tillsammans bli minst 1 gram. I den här då så har vi 1400. Så även om det på en förpackning står 1 gram fiskolja,
så betyder inte det att du får 1 gram EPA och DHA i dig. Det är väldigt vanligt att du skulle behöva äta kanske 10 kapslar utav en vanlig omega-produkt för att få i dig den mängden. Och då blir det ju inte så himla billigt längre, även om burken i sig är billig. Bristsymptom på omega-3. Då har vi ju det vanligaste, särskilt nu på vintern, att det är torr hud och knottrig hud. Att vi får eksem och hudspricka. Torra ögon är ju typiskt för omega-3-brist. Torrt hår och mjäll. Håravfall, muskelsvaghet. Du blir muskelsvag när du ligger låg på omega-3. Och det har jag sett jättemycket på elitidrottare, för de orkar inte när det är torrt i vävnaderna. Sen en annan grej, det är att du får lättare muskelskador och problem när du har brist på omega-3. Så. Effekter utav omega-3. Det vet ju alla att det bidrar till normal hjärt- och kärlfunktion. Det bidrar till hjärnkapacitet och bidrar till normal syn och skärpa och bidrar till normal muskel- och ledfunktion. Och sen i och med att det smakar gott så är det ju lätt att ge till barn. Sen kommer nästa produkt som är väldigt trevlig och det är nonijuice, och den är också ekologisk och kommer från ön Samoa. Och dit kan man åka om man har lust. Och det är jätteroligt. Då kan man åka lastbil och plocka nonifrukter. Det är en vulkanö som ligger mitt ute i ingenstans. Det ligger nära Tahiti, eller nära och nära. Det är flera dagars båtfärd emellan. Men det är en fin ö. Noni växer i Australien, Indonesien, i Afrika. Ja, Tahiti, Hawaii, sådana ställen där det är väldigt varmt. Och den ser ut som en blandning mellan avokado och tallkotte. Och den är väldigt, väldigt bitter om man biter i den. Den är extremt enzymrik, så när du plockar den från trädet så ruttnar den på en dag. Så du har alltså bara en dag på dig att ta hand om den. Och det gör att vi kan inte ha nonifrukter i grönsaksdiskarna här hos oss. Det var nämligen en fråga jag ställde till Fred Siawusi som gör den här produkten. Han skrattar och sa det, nej det går inte, för att den blir dålig på 1 dygn. Det är så himla fullt med grejer. Den är ju ruggigt bitter. Och för att kunna få den drickbar så har man blandat med ananasjuice. Och då är det ju ananasstammar framförallt man använder från det man gör ekologiska ananasskivor. Ananasstammen är ju det som innehåller mest utav enzymet bromelain. Och bromelain är ett proteinspjälkande enzym, och det spjälkar det enzymet som finns, eller det här proteinet då, som finns där vi har inflammationer. Det kan vara i muskler, det kan vara i tarmar, det kan vara i lungor till exempel. Och sen vindruva. En vindruvsort som innehåller väldigt mycket pyknogenol. Och pyknogenol är ett ämne som finns på tallar och tallsläktesträd. Mellan barken och veden så är det det här pappersliknande ämnet. Och det är pyknogenol. Och det är också jättehäftig antioxidant. Den har ju väldigt god effekt när det gäller eksem och allergi och sådana saker. Och den finns också som kosttillskott i hälsokosten att köpa. När man då blandar, när man tar ju nonijuice och så blandar då med ananas och vindruvsjuice,
så kom Sam på att nu har vi ett problem. Smaken var bra, men då var ju inte effekten utav någon i den önskvärda. Utan då behövde man trycka i mera mängd noni i juicen. Och då har de gjort tre varianter utav det. Det är noni juice, det är noni puré och noni pulver. Juicen får man ju effekt utav ganska snabbt. Purén tar lite längre tid och pulvret ännu längre tid. Så att det här blir ju som en sån där långtidseffekt. Nonin är rätt häftig. Det finns väldigt, väldigt mycket att läsa om den. Och det finns väldigt många olika noni-produkter. Så det är faktiskt en grej som har varit välkänd i alla fall i 30 år i Skandinavien. Effekter utav den. Framförallt är den ju extremt näringsrik och rik på antioxidanter. Antioxidanter är också ett läkemedelspåstående. Sen finns det ett ämne som heter proseronin som omvandlas i kroppen till seronin. Och det är ett ämne då som är väldigt läkande. Sen balanserar den tarmens funktioner. Och sen bidrar den då till naturlig läkning utav hudinflammation. Munsår, bensår, blåmärken och sånt där. Det som jag använder den mycket till, det är för att motverka artärstelhet. När människor stressar väldigt mycket och äter mycket socker till exempel. Så får man stela artärer som blir som pinnar. Och då kan man mäta det genom en arteriograf eller genom något skanningsinstrument. Och så ser man vilken grad av artärstillhet man har. Noni juice, den gör blodkärlen elastiska igen. Och jag har rätt många klienter som har föryngrat sig 10-20 år på bara ett halvår i blodkärlen. Då. Bara genom att dricka noni och korrigera kosten. Många gånger så provar man kosten först. Och det kanske inte ger den effekten man vill ha. Och så lägger man till noni då. Så tar det några månader så kommer. Då kommer de här mjuka artärerna tillbaka. Om man går in på PubMed. Så kan man skriva noni. Och då hittar du väldigt mycket studier. Och det är också rätt kul. För PubMed är ju den amerikanska regeringens medicindatabas. Men den är väldigt intressant. För man kan hitta allt möjligt där. Här till exempel på sidan 19 så kan vi titta på studier om noni och då är det för att läka diabetesskador i kroppen, inflammation, Morinda citrofolia är ju det latinska namnet på noni, reparation av DNA vid livmoderhalscancer, den är rätt häftig. För det verkar ju som det funkar där när jag läser studien. Så jag har en klient som testar detta nu. Om det kan hjälpa på hennes cellförändringar på livmoderhalstappen då. Så hon applicerar med noni morgon och kväll. Här kan man ju se lunginflammation och kramp i lungorna. Med noni juice. I Costa Rica var studien gjord. Och sen hur man förbättrar tarmens tarmflora och läker inflammation då i tjocktarmen med noni. Så det finns jättemycket spännande att läsa. Alltid kul att läsa. Nu går vi lite fort fram här för att jag var så värdelös på att komma igång med det här. Med det här webbinariet. Vi har jasminextrakt som är jätteintressant. Restore, det betyder återhämta sig eller återställa. Silver, det är den blå flaskan. Det har ingenting med kolloidalt silver att göra överhuvudtaget. Utan han associerade detta till månen som är silverfärgad och tyckte att det var fint. Han, det är ju Lyle Wilson. Han är naturopath. Han är före detta benediktinemunk.
En fantastisk, härlig, trevlig människa som verkligen jobbar med hjärtat. Det hela började med ett sjukt barnbarn som föddes med en allvarlig muskelsjukdom. Och hans dotter skällde på honom och tyckte att om nu läkarna inte har någon hjälp att ge min son, då får väl vi hitta på något själva. Och så hade hon läst och läst och läst och hittat jasminextrakt innehåller ämnen som skulle kunna hjälpa hennes son. Och så satte de ihop den här produkten. Och den första då är ju Restore Silver. Det har ingenting med silver att göra utan det är bara för en fin association. Och jasminextraktet ligger i glycerin. Det kan man lägga i andra oljor eller man kan lägga det i alkohol. Men i det här fallet då ligger det i glycerin. Jasmin är eterisk olja för att få en rättvis bild utav hur oerhört bred den är i sin effekt. Så gå in och läs i en aromaterapibok om jasmin eterisk olja. Helt otroligt. 1 ml jasmin eterisk olja kostar mellan 700 och 900 kronor. Så det är alltså väldigt exklusivt. Den ligger också i L-arginin och L-taurin som är två viktiga aminosyror också för joniseringen och muskelfunktionen. Och L-arginin igen då även för genomblödningen. Så här fin är den. Jättefin jasminblomma. En pipett rymmer 1 ml. Och beroende på vad du har för problem så kan du ju dosera därefter. Du kan ta dem rent i munnen, hålla kvar en stund innan du sväljer eller droppa dem i ett glas vatten. Självklart går den att sonda ner också om man har svalgpares eller inte kan svälja. Och är det så att man behöver sonda ner den så är det bra att lägga ett par droppar i munnen så hjärnan kan kommunicera med dem. Det som är spännande just med jasminextraktet, det är att det innehåller ett enzym som heter kalcium-ATPas. Kalcium-ATPas. Och det gör ju att jonerna, kalcium och magnesium, kan röra sig in och ut i cellen. Ju äldre vi blir, desto mer kalcium fastnar i muskelcellerna och det gör att vi får kontrakturer och blir stela och böjda. Ju sjukare vi är eller när vi har skador, då är samma, det funkar på samma vis. Vi har alldeles för lite utav det här enzymet. Och när vi då tillför det genom jasminextraktet så kan jonerna röra sig igen och man får en ökad rörlighet. Och det har hjälpt väldigt många personer som har problem med spasmer, till exempel vid CP-skador eller andra skador. Så blir det lättare att kunna funka och kunna träna och kunna leva överhuvudtaget. Man har också forskat med jasminextraktet och Restore på elitidrottare för att se vad händer med dem då. Så redan är i bra fas. Och det man ser det är att återhämtningen blir snabbare. De får bättre uthållighet och bättre explosivitet i sina muskler. Det som man också har märkt det är att överaktiva nerver som till exempel urinblåsan om man blir nervös och stressad, att det lugnar ner sig. Och även tarmar kan ju vara överaktiva så man får diarré när man är nervös och stressad. Och då lugnar ju det också ner sig. Även hjärtklappning som är nervöst betingad har haft stor hjälp och resultat med Restore. Sen kom produkten till Kina. Och då uppvaktade kineserna Dr. Lyle Wilson och sa det att vi har ett stort nationellt problem med våra barn. För de är utbrända. De är helt utmattade för de har så höga krav på sig från skolan och allt de ska klara.
Så att de är helt utbrända. Kan du göra någonting så att du kan ge dem energin igen? Och då fick doktor Lyle vandra fram och tillbaka lite och klia sig i huvudet som doktor Baltasar. Och då satte han ihop den här kompositionen då som heter Restore Vital. Och då la han till IGCG ifrån grönt te. Han la till ingefära rot extrakt och han la till ett ämne som heter D-ribos. Och det här tillsammans gör då att man får mer mental fokus och ork så att man funkar. Och då kan man ju göra så att man tar vital på dagen och så kan man ta silver på natten, för då hjälper ju det också till att lugna ner spända muskler och stressade nervsystem. Jag har haft flera unga människor med specifik utbrändhet som upplever själv att de mår väldigt mycket bättre utav Restore Vital. Min egen dotter tvingar jag iväg att lyssna på Dr. Lyle Wilson när han kom första gången till Sverige. Och då börjar hon att ta den här Restore Vital och hon tycker att den hjälper henne jättemycket för att klara av skolan. Hon läser på universitetet och det är rätt jobbigt. Och Restore Vital då för en aktiv livsstil, men framförallt mental aktivitet. Så att egentligen är det nog en specialkompensation eller en specialboost för de som pluggar mycket eller behöver använda huvudet mycket. Och det jag har sett på mina klienter, det är framförallt återhämtning och fysisk ork, utbrändhet och utmattning. Och jag har även sett att spastiska klienter får bättre funktion och blir lättare att behandla. Och det gör ju det att när du har en kropp som är mindre spastisk kommer du djupare med all annan behandling. Även nervsmärtor har det visat sig att det har hjälpt. Det är personer som har krockat med motorcyklar eller haft andra kroniska smärttillstånd och så har det lugnat ner sig och faktiskt kunnat börja läka. Vi hinner lite till. Stem Renew. Det här är Chris och Tina som satte ihop det här receptet. Och ju mer jag fördjupar mig i ingredienserna, desto mer förtjust är jag i produkten. Det tar rätt lång tid att förstå hur den fungerar. Här är ingredienserna. Det är alltså ren mat. Hajbrosk, det har ju ingenting med hajfenor att göra, utan det är alltså skelettet. Skelettet ifrån fisken. Sen är det signalsubstanser, signalmolekyler i äggvita, befruktade ägg. Och den skördar man på dag 8 till 10. För dag 11 så sugs signalmolekylerna in i embryot och den börjar att utveckla sig. Jättehäftigt, det finns jättemycket studier på young tissue-extrakt. Och sen innehåller det alger. Alger är någonting vi kan leva på om vi behöver. Det är alltså 100% biotillgänglighet på mineralerna i där. Och det är för att ge lite byggmaterial direkt. Och sen IGCG från grönt te. Står till och med på Wikipedia att det är tumörhämmande. Men läs gärna om hur det funkar, för då förstår man pusslet. Det som är med receptorerna på cellväggen, det är att ju sjukare man är och ju äldre man är, desto långsammare går de. Så även om man ger en stor mängd signalmolekyler så får man liksom bara en viss effekt utav dem. Så de funderade ju jättemycket på hur ska man kunna utnyttja signalmolekylerna maximalt? Hur kan man få mest effekt? Jo, man behöver öka takten på receptorerna på cellväggen.
Och då gör man det med aloe vera-extrakt. Och då en aloe vera som är särskilt rik på ett sockerämne som heter asemanan. Och det är också jätteintressant att läsa om. Och när man då läser ihop sig då på de här ingredienserna och då förstår man liksom de här 10 fingrarna som flätar in i varandra och ger en fantastisk synergi. Dr. Lyle, han skapade begreppet The Tree of Life. För om man nu kör med cellsignaler, om man nu kör för struktur och funktion, och man smörjer upp systemet med olja och gärna tankar högoktanigt bränsle med noni också, så har du liksom ett jättebrett element som ger mycket. Och det här Tree of Life, det har ju NHT då satt ihop ett jättebra, kraftigt rabatterat paket av, som ni kan hitta i